Perspektiv. Här var jag förut idag. Jag hade ett helt annat perspektiv på livet. Nu kommer jag ut här. Med ett helt annat perspektiv. Undrar hur deras perspektiv ser ut. Hur ser ditt perspektiv ut? Varmt. Nu vill jag bara sova. No, don't forget about the nation's deep. Inspiration. Jag tog en tupplur nyss. Tyvärr lyckades jag inte fånga det här perspektivet här på kameran. Men jag ska göra mitt bästa för att få ner på papper det som jag kom fram till och inte kom fram till när jag sov. Sen kör vi. Det är väldigt sällan som jag upplever att folk inte problematiserar lite för mycket typ. Gråt sig allt och så vidare. For later.